Elva ekipage bakom startbilen svingar. 100 meter kvar till start. Galopp invändigt hade vi för ett Ivan. Öppnar allra snabbast och gör fyra Hector du Sayan. 5 one to win andra. Där som tredje två Kaspar SS. 11 Athletic Division där i andra spår, där i tredje sex Winning Mistress, en bit ner i spåren ser vi även 8 Dreamboy AF. Med lucka ur svängen ledande 4 Hector du Sayan. Har för sin del travat 500, gör det på 1.10. Lucka till övriga där 5 one to win är andra via tredje 8 Dreamboy AF i dennes rygg nu 6 Winning Mistress. Tredje ytter har det då blivit för 3 Jubel. Tredje på innen 2 Kaspar SS, fjärde inner nu för 11 Athletic Division, fjärde ytter 1 Ivan. Som i sin tur följs av 10 Crystal Rock. Vi har 9 Free Fall Web, 12 Beluga med i klungan. Samtidigt kommer ledande 4 Hector du Chayanne upp till kilometern. Kilometertiden 1.13. Håller fortsatt ett bra tempo där fram ledningen. Andra 5 one to win. Där bakom 2 Kaspar SS, fjärde 6 Winning Mistress uppe som femte 3 Jubel. Längre ner i banan provar även 10 Crystal Rock. Hon har dock för sin del en bit fram. Till ledande 4 Hector du Sayan som har 5 one to win på utsidan. Med där bakom 2 Kaspar SS. De här är vid upploppets början. 4 Hector du Sayan, one to win. Kaspar SS längre ut i banan. Det är en hundring till mål. 2 Kaspar SS, en bit ut innanför den. 5, one, two, in. Kaspar SS!